Ikväll är vi ute och ska prova på lite bäverjakt. Vi har kommit in några dagar in i maj. Idag är Ida Ingemars dotter med. Som var det 2 år sedan du tog jägarexamen hos oss på penjakt. Du kan väl berätta lite grann om det kanske. Eller om din jaktkarriär så här långt. Min jaktkarriär så här långt. Ja, nej, men jag tog efter många års på väg att ta. Så tog jag en intensiv kurs med penjakt för 2 år sedan. Och sen dess har jag väl hunnit med lite jakt. Hunnit med lite mer nu sen jag la skidorna på hyllan. Men jag tycker det är som ett... Ja, framförallt och fågeljakt och gå i skogen är, tycker jag, ett fantastiskt sätt både av att få vara ute i naturen och tänka på lite annat och bara vara här och nu. Är det älg och fågel som du har provat på mest? Ja, precis. Det är det som, är det som har varit mest naturligt. Mm. Mm. Och ikväll ska vi prova och se om vi kan lyckas hitta någon bäver då och se om vi lyckas få korn på någon sån. Så att vi kommer att jaga en å som ligger inte så långt från där jag bor, någon kilometer bara. Så att vi har lite bävrar där på lite olika ställen, så att vi börjar där vi sitter nu och sitter här och avvaktar lite grann och se om det kommer fram någon ur på det här stället ikväll. Vi har fått syn på 2 eller 3 bävrar någonting som vi har sett på kanske 200-300 meters håll nere längs ån. Så att vi ska försöka smyga närmare och vi har kommit rätt i vind nu, så att vi smyger vidare. Se om vi kan komma i håll. Ja, vad spännande bäverjakt det här att få skjuta sin första bäver, måste jag säga. Mm. Speciellt. Vi hade ju hittat en matplats på, som vi såg på ganska långt håll, och det var upp flera bävrar till och från, varav en väldigt stor hona som vi inte ville skjuta. Och sen då kom det upp de där 2 som du fick bra läge på en av dem. Så att den ligger där på andra sidan ån, så vi ska prova att ta oss över och bärga den på något sätt. Ja. Så det blir bra. Grattis till första bävern. Ja, tack så mycket.